Är det spöken i källaren? Okej. Är du dum Vi unge? tänder varenda lampa när vi kommer Det är ut. klart det inte finns några spöken, det finns bara vakter överallt. De är Jag överallt. kan sparka ner din flaska, hoppas du inte blir ledsen. Det är bara mitt teröd. Det dricker för att bli av med sådana ungdomar som ni. Kom nu. Ja, vi följer bara vägen rakt fram. Rakt fram. Rakt in där. Men gå då! Just det. Mannen! Vad gör du? Jag tar dig! Ta nu inte han! Jag har dig! Kom då! Jag har ingen, alltså det är därför jag brottar ner dig medan jag springer. Men nej men inte har jag någon! Jag vet inte, det är inte min jacka. Nej! Nej! Ta inte! Vänta, är du kyckling eller? Om jag är kyckling? Vänta, lev kameran först. Hallå, vänta, lev kameran. Peace. Okej, bye bye. Akta er för militären, de springer runt och lyser med sina lampor. Blir ni upptäckta, spring. Håll er undan dem bara. Bara en fråga. Om man lyser med ficklampa, tror du att man kan lura militären att man själv är militär? Har du en ficklampa? Ja. Är du militär? Nej. Nu kan vi lura dem. Så. Kan inte hålla på med sånt här. Jag sa det hållet! Nej, ni ska inte gå än. Det är det som är så konstigt med er. Ni får för er att springa iväg hela tiden. Okej? Men jag vill inte att ni ska springa iväg än. Med kameran! Kameran! Fel håll! Båtviken är där borta. Har vi försökt säga hela tiden. Soppa lite mysigt. Hallå, vi vill ha den där. Nej. Achtung! Du var med oss nu. Eller du är med oss. Brorsan, vad gör du? Du kan inte ens... Achtung! Vad gör han? Achtung! Du kan inte byta lag! Du kan inte bara byta Vad gör du? Vad gör du? Hej då! Achtung! Jag kunde lyssna på henne mer. Ja, alltså det är fett läskigt, jag pallar inte. Jag hatar sådana här. Man går in och så bara kommer en massa vakter och bara... Eller Eddie, ska vi köra det? Hollywood production.
Schnell! Achtung, Achtung! Achtung, schnell! Schnell! Was ist das? Achtung! Was ist das? Schnell! Eigentlich! Was ist das? Das ist Licht. Na. Achtung! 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 Die Bibel! Hans! Ich finde deine Pistole! Haben Sie eine Bibel? Geben Sie eine Bibel! Nein! Gib mir die da! Ich finde die Bibel hier! Wo ist deine Bibel? Wo ist deine Bibel? Brorsan, jag har ingen. Hier ist die Bibel! Det är fake. Ah! Schnell! Ah, das ist nicht deine Bibel! Ah, Achtung! Ausgefahren! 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 Achtung! Jag bara hoppar över Ta bordet. ut den här. Alltså shit, alltså hela mina... Här, ta den här också. De kommer spricka sönder. Den. Vill vi se? Kom. Ja, det är kul, det är kul. Kom igen Det nu. är inte fett nice. Nicht hier, nicht gut! Was ist das? Du vill säga på bordet och en över bordet. Okej, vi är där. Vi måste falla. Vi kollar nu när han är borta. Så då kan vi bara springa rätt. Mats, ist alles gut? Alles gut. Sehr gut. Achtung! Achtung, Anders. Vi måste få fram den på bordet. Bordet upp. Jag är långt, jag är långt. Schnell! Eigentlich! Eigentlich! Was ist das? Nein, Bischof! Das ist eine private Platz. Bibel! Bibel! Haben Sie eine Bibel? Ja. Haben Sie eine Bibel? Wo ist deine Bibel? Ausgefahren! Ausgefahren! Das ist ein privater Platz, nicht so gut. Ausgefahren! Okej, så här är min plan. Jag ska få upp den här stolen på bordet, sen ska jag springa på bordet, klippa och sen ska jag bara kasta iväg den så och sen kommer jag hämta den sen jag blir tagen. Nu blir det. Eine Pistole? No? Nein, Pistole. Nein, Pistole. Alles gut. Diese Stole. Stole. Stolen. Ah. Kein Stolen ist nicht der. Kein Stolen muss behind the ground. Das ist nicht gut. Was ist das? Någon blir tagen. Okej, jag blir distraherad på det. Spring! Was? Ah! Eine Corona! Schnell!
Achtung! Ausgefahren! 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 Hans? Heimlich? Ist eine Person in das Rum? Nicht, nur zu sagen. Alles gut! Achtung! Hans? Heimlich? Ist alles gut? Alles gut. Nicht Personen. Sehr gut. Achtung! Heimlich! Heimlich! Still! Was sind deine Personen? Was sind deine Personen? Stoppen Sie Personen! Stoppen Sie Personen! Was ist das? Stoppen Sie Personen! Stopp! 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 Haben Sie eine Bibel? Achtung, ausgefahren, ausgefahren, ausgefahren. Das ist ein Privatplatz, nichts. Achtung. Vänta, vi ska inte prata dig. De är här. Det är bara under ditt, tar du. Jaha. Ja, du filmar. Vad stack vi ens? Vad gick vi nu? Vad är det? Vad är det? Skulle du till den tusen? Skulle du till den tusenfotingen? Vad heter det? Ja, sätt det då! Du ser som en bäver. Ser ut som en Vad händer nu då? Du ser som en flinskallig bäver. En gammal bäver. Okej, get to the point. Ja. Vad är vi här? Ja, vad gör ni här? Ja, vi pratar med dig. Johan har öppen eld. Jag tror vi ska grilla en flintastek. Ska vi grilla en illa? Du är din flintastek. Ni har inte förlorat en massa grejer, hoppas jag. Nej då. Så. Bara en som Felicia kom bort. Ja. Varför gav du bort den, Felicia? För jag trodde han var god. Jag såg ingen lampa. Ska du bara bort den till han? Ja. Han bara tack, hej då. Det var inte meningen. Va? Har du något att äta där i påsen? Jag har något att äta. Jag har mjölk. Nej, det här går att äta. Ni kan ta den här. Vad är det? Ja, det är bröd. Bröd. Jaha. Ganska äckligt bröd om ni kommer ihåg det. Smaka. Hej, Får jag smaka lite? Ät den. Ja, men inte degen. De större bitar. Jag är hungrig. Vad snäll du är. Du får tillbaka dem. Tack så mycket. Ja, varsågod. Ska jag behålla de här också? Ja, Är ni säkra på det? ja okej, jag kan få smaka. Tack. Vill du ha de andra också? Nämen. Nämen. Jag tycker de. Ser man på? Nämen. Du säger det. Hallå? Säg till kameran. Till kameran? Vi går in i tyskarnas läger i köket och tag i uppenbarelseboken bara vi fick reda på att det var fel. Så det var lite synd, plus att jag gav mitt finger till det. Klippte mig själv. Det var värt det. Synd bara att det var fake. Men ja, det var allt från mig. Hej då. Vill ni byta den här Den här har jag. uppenbarelseboken? Och den låg Ja, men vänta. bakom bordet.